Falköping. Jag sitter där och tittar på en mycket snygg man som heter Henrik Sätsson, min son. Och där står du och vi väntar väl in lite tittare först, Henrik, tror jag, innan vi börjar prata för mycket om kvällens begivenheter. Vi har ju en medsändning ihop med dansbandssidan.com som jag vet även kommer att sända via sin sida ikväll, eran sändning. Och jag pratade med Christian förut och han var jätteglad att få göra det, för ni har ett gott samarbete, jag har förstått. Absolut. Yeah. Sen nu fick jag en liten sån notis att det står att han har startat ett videoparty. Mm, vad bra. Tack, tack Christian. Nu ska jag ställa min lilla kamera så jag slipper titta upp i rymden eller någonting. Du Henrik, hur går det för dig med kvällens planering? Jo, peppar, peppar. Vi hoppas, nu hälsar jag på Massi från X-Place här. Vi är ju hos honom, men vad vänder vi om så ser vi hans kok här bakom, även om det är motsvarande. Han gick ut och vinka. Vi håller på här i studio Everborg som då ägs av Massi, trummisen i X-Play. Så det är där vi har dratt igång det här projektet Crazy Days Session. Och nu kör vi vår andra livesändning idag. Ja. Och vi har förberett oss i hela veckan egentligen med manus, lite inspelningar och lite ja, allt möjligt. Mm. Så att, ja, nej, jag tror att det känns bra, men man, du vet, vågar inte säga det för då kommer det säkert hända något. Det har varit lite struligt för våra kollegor med uppkopplingar och datorer och annat, vilket ju förstås händer. Det är ju så det är. Ja, och det var även lite så för er också i första sändningen där med datorer som var lite varma och så där. Man hade inte riktigt koll på läget första gången med allting, ja. Men ni, nej, det var ganska helt bra, va? Vi hade varken eller talat login på Facebook eller bredband när det var 25 minuter sändning. Då var vi helt, då hade vi ingenting. Då var det lite kaot. Men idag har vi förberett och provsänt och vi ska faktiskt provsända lite grann när vi har pratat klart. Här ska vi gå in och provsända lite och jag ska prata lite på Facebook och så, bara så att det funkar och att det sparas och lite sådär. Vad händer i kväll jämfört med förra veckan då? Är det någon skillnad? Ja, alltså ikväll har vi spelar ju lite mer musik den här gången. Vi har ju valt att göra en lite annan vinkling. Att vi försöker göra det här som ett litet program nästan. TV-program är lite för ambitiöst att kalla det. Men vi försöker att göra en variation av lite inspelade inslag. Lite skoj framförallt, för det är ju lite vi att det ska vara lite humoristiskt. Och så lite dans. Lite aktioner, lite allt sånt. Och ikväll har vi faktiskt gäster på ingång också. Ska man avslöja vilka eller är det hemliga? Ja, jag tror det står nog i eventet. Så jag kan avslöja. Det kan ju vara bra att locka tittare. Vi får besök av Anders och Daniel Wahlström. Alltså Anders och Daniel från bandet Wahlströms. Kul. Och då, jag vågar inte lova för mycket, men det kan vara så att vi kommer att spela något med dem. Kanske en, kanske två låtar. Det är inte alls omöjligt. Det är vad de betalar. Ja, precis. Nej, men det tror jag blir lite roligt. Och sen, nej, men vi försöker ju tänka lite koncept. Vi har sagt så här att vi vill vara en blandning av Wayne's World, för er som är så gamla så de har sett det, och Bingolotto. Det är våra två stöttepelare. På vänster sida är det Wayne's World och på höger sida är det Bingolotto. Så försöker vi göra så bra vi kan med det helt enkelt. Så skojar till det lite att det är så många kollegor som sänder nu som gör musik och de har valt det sättet. Då tänker jag att vi kan vara det som bryter lite. Några lagar ju mat också som vi har gjort och så vidare. Och sen känner vi att vi vill bjuda lite grann för dem som kanske inte dansar normalt sett eller som inte vill dansa hemma utan vill få några timmars underhållning så är det en skärtorsdag. Mm. Och ni börjar sända vilken tid? Klockan 19 är det ikväll. 19 till 21. 19 till 21, ja. Och sen tror jag Kontrast skulle på klockan 21 så är jag på Christians Facebook-sida där. Absolut. Norska Kontrast där. Det är kul. Den ska vi också försöka se. Jag ska väl försöka röra mig hemåt. Men sen kommer vi nog försöka, kan jag ju avslöja nu då, hot news här för dansbandssidan och Atensia. Att vi kommer nog köra det här Crazy Days Session som vi kallar det. Det håller på att bli lite franchise av det. Vi har ju verkligen styrt upp det här med ett kontrollrum och tekniker. Och vi har ju gjort vad vi kan för att få det här så proffsigt som det går. Så vi kommer franchisa ut det. Så på söndag
kommer vi nog ha en liten mer, en lite söndagsmys med ett par tre orkestrar som kommer hit. Och jag och Jimpa från Casanovas kommer att hålla i det lite grann som vi gör under våra sändningar. Lite programlederi och sådär. Och så kommer vi ha kanske en lite mer akustisk mysfaktor. Men det återkommer vi till. Men det kan vi ju flagga för redan nu. Att det kan komma något sånt på söndag. Påskdag. Det var som fan. Ja, nu jobbar vi, vet du. Vad, vi är seriösa i våra glasögon förresten, Henrik, du och jag. Ja, jag ser inte dig tyvärr, jag ser bara mig själv. Det är inte så ordentligt. Ja. Vi ser riktigt gamla och fina ut. Har du lyckats se några andra sändningar då? Tycker du att det är en rolig grej där? Ja, det är ju jättekul. Och jag har sett de flesta som är... Ja, jag har sett Blender i efterhand. Och jag har sett Donnes. Och jag har sett... lite på Per Håkan, så jag har sett Perikles, några av dem. Ja, jag försöker att hänga med så gott det går förstås, och kolla nu när vi ändå inte spelar. Ja. Ja, det är kul, det är roligt att det har blivit ett sånt, alltså det här är ju ett jättebra komplement. Ja, jag tänkte på, nu är vi ändå inne på lite grann nu allvarligare grejer då. Hur känner ni bandet? Det är ju ingen som vet någonting givetvis vad som komma skall, men hur ligger ni till? Känns det... Hur känns det? Alltså, vi vet ju inte så mycket än. Det är som jag har sagt tidigare. Vi håller väl på att undersöka vilka möjligheter vi har. För det är ju faktiskt så att vi är ju fyra aktiebolagsägare. Så vi har ju inte kunnat permittera någon eller göra någonting. Utan vi är ju ägare allihopa. Så vi än så länge så har inte vi kunnat använda någonting av de åtgärder som regeringen har lagt fram. Då, som passar oss. Men vi håller på att undersöka. Vi har kunnit folk som sitter och försöker att lösa det åt oss och se vad det finns. Utan vi får ju försöka. Vi har gjort det alla har gjort. Vi ju, tack och lov har ju vi inga lån och sånt. Utan vi har ju jobbat fram en ekonomi som gör att vi är mer eller mindre skuldfria. Utan vi har bara lite löpande kostnader. Men sen är det ju det här med lönen. Vi har ju inga skyddsnät. Vi har ju ingenting. Utan man har ju räknat med att man ska ha det här. Och det har ju inte funnits någon anledning. Så att pågår det. Så länge som man tror. Det måste komma igång i sommar, hoppas jag. För annars så försvinner nog 80-90% av banden om det skulle gå över sommaren och fram till hösten. Då har vi en jobbig period framför oss. Ja, nej. Det får vi verkligen hoppas att det inte gör. Ja, nej. Vad tänkte jag på, Henrik? Avslutningsvis, kan vi bara prata om dig som person och vad du pysslar med vid sidan om nu? För du håller ju på väldigt mycket i studion och röjer omkring ju med blandade grejer. Vad pysslar du med förutom, eller vad är det vi gör egentligen med Casanovas? Ja, Casanovas gör jag nu, försöker förbereda lite inför albumsläpp efter sommaren. Och då tänker jag ju som så här att kommer allt igång så vill man ju gärna vara klar med våran platta så tidigt som möjligt. Och sen sitter jag och jobbar med Martines album, ska vara klart sista april. Håller vi på att fixa det sista med, lite mixar och sen har jag haft Excess i studion som har spelat in ett par låtar. Så det kommer också inom någon månad eller några veckor. Två nya låtar med dem. Sen har jag förberett Erika från Drifters. Har jag varit och jobbat lite med i studion. Den kommer våra kompisar i Blisters. Ska vi nog också styra upp något med. Så att, och X-Blaze kommer också göra något, tror jag, här där vi är. Mats från X-Blaze. Så att det är ju, jag har ju förmånen att jag kan försöka boka in lite sånt. Får jag besök här? Hej! Ja, det är lite... Jag är på en bondgård, det ser du, va? Ja. Titta här, får du se. Kom då! Kan inte du rida lite för oss, Henrik? Du vet, jag berättade det för min fru, var inte länge sedan. Hon trodde inte det var sant, men jag var typ 7, 8, 9 år. Då hade vi det på tisdagar. Då åkte man upp till Muggbo utanför Mariestad och då red man på tisdagar. Och du vet, jag tror aldrig jag har sett min fru skratta så mycket som när hon förmodligen föreställde sig när jag klev upp på en hästring. Men jag har faktiskt gjort det och vi har ägt en travhäst i familjen så att jag är helt novis är jag inte på hästar. Nej. Vad blev namnet på lammet förresten, för de som inte vet? Nova. För att det ska ni veta, förra gången Casanovas körde live så hade de en, vad ska man säga, var det en inte en aktion var det inte, utan det var... Nej, man fick ju ge ett bud då på minst 25 kronor och så fick man ge sitt namnförslag.
till det här otroligt söta lammet. Och det blev Nova, vilket ju var lite kul. Katta Novas. Nova vart det. Så idag i direktsändningen så kommer vi dra en vinnare. Det var ju faktiskt, jag tror det var upp mot 18 stycken som ville ha just Nova. Så där har då Massi och Sofie som äger lammet, de har gjort en t-shirt enkom för vinnaren. Så ska vi dra en vinnare av de här 18 som får en unik t-shirt med en Nova på bröstet. Så att den kommer vi presentera under sändningen sen mellan 19 och 21. Självklart. Kommer vi få göra någon sån här suverän version på någon klassiker på piano, bara med dig och ett piano som vi fick göra sist? Inte just idag, och det är av en speciell anledning som ni också kommer få se, utan jag tror att det blir en annan variant som är lika naket och vackert, hoppas vi. Att, när du rider naken på hästen här bakom. Ja, jag vågar inte riktigt klappa. Tänk om han ska hugga till mig. Hej, bollen. Ja, titta. Titta här, är det dansbandssidan av Tensia? Lätt ointresserad, såg jag det. Ja, nej, ja, men det blir en sån avskalad variant. Och sen som sagt, än en gång kan vi pusha lite för söndagen då, för där blir det väldigt mycket avskalat. Och det kanske ni ser lite olika konstellationer som samlas på samma scen. Det kan bli riktigt roligt faktiskt. Ja, det är väldigt mycket i planeringsstadiet. Och det är ju så här, det är ju med korta boliner det här sker, i och med att man inte vet lite hur man mår. Och, alltså, så är det med allt. Man vet ju inte hur det är imorgon. Då kanske inte jag får lämna hemmet överhuvudtaget. Eller någon annan i produktionen här som håller på. Så att man får ta det lite dag för dag. Vi ska ta det på väldigt stort allvar där. Det är så det är. Absolut. Ja, vi har fått ett riktigt fin liten hälsning här också. Tror att Henrik är jättetjusig till häst, skriver Mona. Ja, det tror jag. Håller med Mona. Jag tror också det. Han ser så arg. Eller han ser så... Han är lite blyg den här, eller hon, eller vad det är. Vågar inte titta. Hej! Ja, det kanske blir en sån här cliffhanger till nästa gång vi pratas vidare. Kanske det är jag på en hästrygg. Man vet inte. Det kan vara så. Ja. Men du, vad heter det? Ska du gå in till Grabbarna Grus där? Jag tänkte att jag skulle spela lite musik här idag innan vi stänger ner skafferiet. Härligt. Bland annat en nya singel med Streeters som kommer om ett par veckor. Där Jocke Arnell och Peter Lemark har skrivit en låt bland annat. Jocke har ju du jobbat med. Ja, precis. Så jag ska spela den här för tittarna, och sen så ska jag spela lite annat gojsigt också, tänkte jag. När får vi spela något nytt med er då? Ja, vi hoppas i maj. Det är lite det där också, hur man hinner och hur man gör. Men jag hoppas att vi har en singel klar inom 4-6 veckor någonstans. Skulle vara drömmen. Japp. Hoppas vi. Ja, men då ska vi titta allesammans klockan 19.00. Klockan 19, ja. Mm. Då är ni hjärtligt välkomna. Och det är då via eran Facebook-sida. Och våran Facebook, ja. Via Christians sida också. Och då ska man väl vara väldigt noga med att veta det, att skriver man kommentarer på Christians sida så syns inte det i eran sändning. Det måste man måste vara inne på våran sida. Det är väldigt många som prenumererar på Christians eller med i hans grupp, och väldigt många som kollar på sändningarna från Christians. dansbandssidan.com, 43 000 pers kan ju titta på den sidan, och skriver i hans flöde där och ställer frågor och vill vara med, och tyvärr så syns inte de i eran sändning. Så man, jag lovade Christian att berätta detta, att återigen säga att, så att alla vet om det. Ja, kommentera. Man kan skicka ett hjärta på Christians sida, det gör inte om man tycker det är bra, eller en tumme ner om man nu inte tycker det är bra. Det kan man göra där, för det kan man ju se lite efterhand och bara vara med. Men vill man skriva något och önska något eller så, så har vi ju en mail som heter casanovasdansband@gmail.com. Det är där vi sköter all vår korrespondens, och sen kan man absolut skriva på våran Facebook-kommentarer, men alla aktioner och alla önskelåtar och sånt, det sker via mailen, så att man har kontroll på det. Ja, men då vet man det. Då, ni som lyssnar nu. Nu har vi fått en liten hälsning från en som vi känner båda två här. Amy borta ifrån Allingsås. Det är Anna. Jajamän. Det är hon som lärde mig dansa bugg. Det är jag. Ja, men. Och så Daniel Wilund. Hej Henrik. Tjena Danne. Ja. Ja, det är bra. Det är bra med tittare. Det är roligt att folk är engagerade. Jag ska väl gå in och testsända lite så vi inte får samma stress som vi fick senast. Men du får lira lite goa låtar, Per. Ja, ska jag göra det. Lycka till ikväll nu. Ja, tack. Vi hörs. Ja, hej då.
Hej då. Så, då har vi pratat lite med Henrik angående kvällens sändning med Casanovas. Det är som sagt, det är ju väldigt många sändningar på gång. Jag ska försöka vara lite duktigare på att intervjua band i den mån jag hinner innan sändningar för att tipsa om Atensias band när de spelar live på Facebook. Det kommer ju bland annat upp nya sändningar med skåningarna. Det är Micke Ahlgrens, det är inte minst Donne som ska grilla. Det är, ja, nu skriver inte jag ner allihop så jag har inte påläst där. Men det kommer en jäkla massa sändningar, vilket är himla roligt. Även om det nu är som det är, alla tycker det är tråkigt det med att inte vara ute och dansa, vilket det är, så är det ändå roligt att vi kan göra någonting annat utav det i form av livesändningar så länge. Och jag har ju sett väldigt många sändningar som inte är dansband, utan med stora artister. Och jag kan säga att många dansband har fler tittare än stora band och namn som kör livesändningar, vilket tyder på att det är en enormt bra publik för det ute hos dansare och fans i Sverige. Det tycker jag är roligt. Jo, jag tänkte vi skulle spela lite musik också innan vi lägger på för idag, va? Och jag tänkte om 2 veckor så släpper Striplers en helt ny singel. Och det är 2 låtar på den singeln. Det är bland annat Rätt bra som Anders i bandet sjunger. Och så är det 13 dagar, 13 nätter som Kenny sjunger. Rätt bra är skriven av bandets Henrik Göransson ihop med Johan Fransson. Och 13 dagar, 13 nätter är som sagt skriven av Peter Mark och Jocke Arnell i Refreshments. Så det är roligt att de ville skriva en låt till Striplers, tycker ju jag. Så jag gör så helt enkelt att vi kopplar väl in den låten och gör så helt enkelt att den kommer upp där, va? Och sen kopplar jag bort mig här så att vi hör den ifrån både min mic som är här och ifrån datorn som är där. Utan det har jag lärt mig nu att det brukar fungera ganska bra där. Så nu kommer ni inte höra mig på en stund utan kommer istället att höra Striplers. All right? Till hissen och dörrarna stängs. Olika typer av människor står där och trängs. Jag pressar mig fram när de stannar och drar ut på stan. Det är början på en fredagkväll och jag mår rätt bra. Står i duschen. Vi skiter i frukosten, låser och går ut igen. Och häng ner i solen, håll ut några timmar och snart. Nu närmar det sig lördag kväll, det kommer bli rätt. Tretton dagar, tretton nätter. Ett kuvert med 2 biljetter. Jag har letat över hela stan. Hon är som uppslukad av en orkan. Jag ser bara siluetter. I 13 dagar, 13 nätter. Ja, det var bara 2 veckor sedan. Vi låg i sängen tätt intill varandra.
13 nätter. Ett kuvert med två biljetter. Jag har letat över hela stan. Hon är som uppslukad av ett orkan. Jag ser bara silhuetter. I 13 dagar, 13 nätter. Hon sa min rymme långt bort någonstans. Jag tror det här. Ja, där hade vi två låtar ifrån kommande albumet med Striplers. En singel som alltså släpps den 17 april. Nu ska jag spela två låtar till för er innan ni får ta påsk. Och jag ska gå ut och ta en promenad. Och det är Linus Sander. Linus som vann Rockabilly SM i fjol släpper nu sin andra singel. Och skriv gärna i kommentarsfältet vad ni tyckte om Striplers och vad ni tycker om Linus och så vidare. Så blir jag glad. Eller om ni har några frågor, så gör det. Linus som sagt, han vann Rockabilly SM förra året och vi tar väl och lyssnar på en låt med honom också. Gillar ni Bugga så kommer ni gilla det här, kan jag garantera. Låter riktigt bra, självklart. Vinner man Rockabilly SM så är man bra. Så enkelt är det med det. Jag stänger av mig själv och så sätter jag på Rock and Roll Woman med Linus Sander. Den kommer här. Rock and roll, woman, you got style. Rock and roll, woman, really worthwhile. You're a great looking shape, you're my favorite thing. Well, I believe we have this wild thing going on. Really show me, girl, how to hit it, shake it loose. And leading me, popping up them jeans. You knock me up with your red hot rusty lips, way beyond compare with other chicks. Rock and roll, woman, you got style. Rock and roll, woman, you really worthwhile. Och så vidare. Ni fattar grejen. Det är riktigt bra som ni hörde där. Sista låten som jag ska spela för er idag. Det är en låt som också släpps imorgon. Det är Svänger bra, skriver Mona. Visst gör det. Jo, det är en annan låt vi släpper imorgon. Och det är nämligen så att Linus Lindholm ifrån Mats Bergmans slash Jontes, ni vet Linus Katrineholm som numera säljer hus, kunde inte låta bli utan att börja spela igen, vilket han gjorde väldigt, väldigt rätt i. Han har ju då gjort en låt, eller han har ett projekt som heter Dansbandet. Ni har säkert lyssnat på det här en del av er redan innan. Hans förra singel som vi släppte för ett tag sedan. Fått jättefin kritik och fått jättebra med lyssningar också för den delen. Så att imorgon så släpper han i alla fall oerhört otippad version på två låtar. Har ni kommit ihåg den här konfirmationspresenten? Jag vill ha en syntfarsan som var med i Galenskaparna.
Den tyckte Linus och jag att den kan man minsann göra en buggversion på. Och hur det låter, gott folk, det ska ni få höra nu, för det här svänger på, kan jag lova. Så sitt kvar i stolen eller ställ er upp och dansa och bugga, vad vet jag. Men här kommer i alla fall konfirmationspresenten med dansbander. Jo, pappa har lovat mig att jag ska få en present när jag konfirmerar mig, för det är det största som hänt mig. Vi har talat om moppe som jag kan trimma, vi har talat om bilar varenda timma, allt som pappa tycker är bra, men inte det jag helst vill ha. Tillbaks med mig själv, och som sagt, det där var dansbanders version på Jag vill ha en syntfarsan, konfirmationspresenten som den alltså heter egentligen, med Galenskaparna, fast i en härligt 80-talsdoftande dansbandsversion som jag minst tycker är väldigt rolig och bra och dansant. Så, nu har det nästan gått en halvtimme. Jag har pratat med Henrik i Casanova som deras sändning ikväll. Och jag vet att även Kontrast kommer att sända efter. Henrik och de i bandet har sänt mellan 7 och 9. Då hoppar Kontrast på och sen, det vet jag, mellan 9 och när det nu var. Jag vet att Christian här på dansbandssidan som sände min sändning. Tack så mycket Christian för det. Otroligt snällt som vanligt. Ställde upp för de flesta. Har koll på många livesändningar när de är och så vidare. Så man kan alltid gå in på Christians sida och kolla vilka det som sänder live. Det är väldigt många just nu som gör det nämligen, vilket jag tycker är skoj. Jag ser ju att tempen att Mona här sitter och jublar. Svänger bra, skriver Mona G. Mona Gustafsson hemma i Växjö. Mona ska jag tipsa om. Har ni inte koll där och gillar henne, så ska ni gå in på hennes Facebook-sida. Hon sitter och spelar jättebra versioner på sin akustiska gitarr på låtar från hennes senaste album. Tipsa gärna om fler grejer i flödet här nere.
när ni kollar i efterhand. Det är väldigt många som kollar på de här sändningarna. Både live, vilket jag tycker är roligt, och i efterhand. Och har ni några fler sändningar och så vidare, livesändningar som ni vill tipsa om, så gör det. Nog om detta. Vi hörs. Ha nu en så himla bra påsk ni bara kan allesammans. Det är ett väldigt speciellt år. Det är bara att acceptera läget och göra det bästa av situationen. Och ring alla gamla kära som ni känner, som ni vet. Ta det lugnt. Och ja, jag behöver inte tjata. Ni vet precis vad som gäller allesammans. Dansa kan ni göra med varandra framför en spegel. Ni kan dansa med rep mellan varandra. Jag har sett lite grann i någon film. Ni kan dansa med er sambo. Eller en fru eller man eller vad ni nu har. Ja, gör vad ni vill. Bara ni tar vara på varandra. Så hörs vi en annan dag. Nu ska jag stänga av för idag. Nu har Atensia tagit påsklov. Nu ska jag äta påskgodis och må bra. Puss och kram på er allesammans och ha nu en fin påsk. Hej hej!